Nu har jag årets adventsbok i handen, En förtrollad jul, som har skrivits av Titti Persson alias Siri Spont. Välkommen hit. Tack så mycket. Du, vad är en adventsbok? En adventsbok funkar precis som en julkalender på tv eller i papper eller vad som helst. Man läser ett kapitel om dagen i december och sen blir det magiskt nog julafton när man kommer till slutet. Det är ju fantastiskt. Ja. Det är som en kapitelbok fast en adventsbok. Den är jättefin, jag har tittat i den. Vad handlar just, hur länge har man haft såna här adventsböcker? Jag tror att det här är femte året i rad som det kommer ut. Ja. Och vad handlar En förtrollad jul om? En förtrollad jul handlar först och främst om Marta som är 8-9 år, uppväxt i Sverige men med en utländsk förälder som kommer från ett land där det är krig. Familjen bestämmer sig för att ta emot en ensamkommande flykting som är släkting till familjen som ska bo hos dem. Och det är inte odelat positivt tycker Marta och hennes bror. Mm. Bland annat blir de av med sitt rum, ett av sina rum. Ja. Och det är ju surt. Ja, det är väldigt surt. Men du, är det svårt? Alltså jag förstår, det är naturligtvis med ett enormt famntag om den situationen som vi befinner oss i verkligheten. Är det svårt, tycker du, att liksom kombinera det här förtrollade som julen ska vara med den verklighet som vi lever i? Det är svårt, men också viktigt känns det som. Och det var därför jag ville ha en betongförort som skulle bli så här magiskt juligt skimrig. Det var en av de viktigaste sakerna. Är det Skärholmen? Det är Skärholmen för mig. För Alexander Jansson som har illustrerat så är det nog Göteborg någonstans. Ja, man får ta det till sin egen verklighet. Precis. Ja. Så att det är svårt, men också... Jag har alltid gillat Carl Bertil Jonssons jul bättre än Kalle Anka. Mm. Och just det där känslorna som det väcker i en när man under juletid just tänker på andra lite mer. Perspektiv. Mm. Tycker du att du har lyckats med det då? Jag hoppas att jag har lyckats med det i alla fall. Än vet du inte, för folk har inte börjat läsa. Nej, och det är det som är så läskigt. Man får inga reaktioner förrän kanske någon gång den 5-6 december. Sådär. Då börjar folk prata om det. Men du, vad hoppas du att den här boken ska ge människor som läser den tillsammans med sina barn? Jag hoppas först och främst att de får en bra historia, en modern saga. Men jag hoppas också att de öppnar ögonen och ser att alla faktiskt är människor. I det här fallet så handlar det om en ensamkommande flyktingpojke. Men jag tänker att överhuvudtaget så behöver vi ju kanske öppna upp våra hem lite mer för varandra. Eftersom just december blir en sån extrem månad för människor som är ensamma till exempel. Ja, verkligen. Och då är väl julen utmärkt tid på året att göra det. Mm. Du, vad önskar du dig till julen 2016 om du fick önska helt fritt? Då skulle jag önska att kriget i Syrien tog slut. Mm. Jag med. Siri Spont har tillsammans med Alexander Jansson gjort En förtrollad jul som är helt enkelt julsaga i 24 kapitel. Man börjar med att öppna saga 1 eller kapitel 1 och sen så läser man hela vägen fram till jul. Jättefint. Tack snälla för att du ville komma hit och berätta om den. Tack så mycket.